man kör bil där i 200 så då är det ju rå man lyssnar på. Det är ingen snack om saker, vi ska köra åt det här hållet. Du behöver inte, så skulle inte kunna tänka mig att ha Thomas Ledin eller stöjet. Det är ro som är det. Håller ner adrenalinet så man inte kör på folk. Så är det.